fortfarande i stugan. Man hör att det är minus 15, lyssna på detta. Det är underbart. Men alltså lite varmare idag ändå. Igår var det minus 18 när vi gick utanför dörren. Men det är minus 15 idag. Så ska vi lämna jackorna hemma eller? Ja, tänker det. Igår när man gick till den korta, vi har typ 5 minuter att gå till liften. På den biten så frös allt. Man kunde inte röra ansiktet typ. Men idag känns det känns hoppfullt. Varmt och skönt. Mm. Som Bahamas typ. Igår var det 40 minuter, så vi slår rekordet idag. Hoppas imorgon på i alla fall 70 minuter. Ja, lätt. Faktiskt. Men någonting som är mycket mer positivt än den här liftkön är ju faktiskt vädret vi har idag och att vi ska hajka upp på skutan nu. Det har inte gjort på länge. Och att Kimmy faktiskt har en sjukt bra rea nu igen. Där det är upp till 60% och med koden Emil får ni 15% på det, så det blir faktiskt jättemycket rea. Och vad som är viktigt att informera nu är att det här är liksom det som tar slut. Det tar slut och det kommer förmodligen inte in igen. Typ som de svarta Barry-glasögonen. De är slut och de kommer inte in igen. Om ni inte förstår det redan så heter det ett samarbete med Kimmy. Jag är ju ambassadör för Kimmy och sjukt stolt och nöjd över det. Så nu ska jag byta lins faktiskt. För att jag känner att den här är lite för ljus. Så jag kör den här. Båda två ingår ju när du köper de här mango-gogglesen. Och det är smidigt. Så smidigt och enkelt att byta. Det är så jäkla nice. Är ni taggade på att gå upp nu på toppen eller? Ja. Du är taggad? Ja, du har aldrig varit uppe på toppen. Nej. För det är som så att när man tar sista lyften upp i Åre så är det en liten bit kvar för att komma upp på hela vägen på toppen. Då kan man antingen ta skoterskjuts, vilket alla latman ska göra, eller så tar man upp skidorna på axeln och så knatar man upp. Ja, jag har bokat helikopter till mig, men det kommer spara. Har du gjort det? Ja. Man blir lika förvånad varje gång man kommer upp hit och hur vackert det är här uppe. Det är helt sjukt. Det är inte jättejobbigt. Nej, hur är dina förhoppningar nu inför promenaden? Är du taggad på gott? Mm. Vi skulle egentligen behövt lite bar-energi. Ja. Hänga i en liten bar, men nu är alla bar stängda på grund av radar. Nej, men vi har med vad som bar så vi kan käka. Ja, men jag tänker att nu går det inte någon som ett fasta allting. Jag har bar, så är det rigga. Vi tar bar när vi kommer upp då. Det är belöningen om man orkar hela vägen upp. Precis. Ja. Jag tror typ det tar en kvart, 20 minuter faktiskt att gå upp. Ja. Inte så farligt när man är van med den liftkön. Eller hur? Har vi kommit halvvägs då? Det går ganska snabbt. Det går upp ändå. Alltså det är fortfarande den kontrasten från minus 17 i byn. Det går här liksom och typ svettas. Det är en jävla... Ja, det är cool sjukt. Ja. Ska vi bara lista ut om vi ska åka ner också? Jag snackade med en polare igår så sa att det är inte jättebra på baksidan och sådär. Det är rätt så stenigt. Men har man väl gått upp så vill man ändå åka baksidan. Vi var inte så unika med det här med att gå upp på toppen idag. Nästan själva. Vi kommer på hela vägen. Nu ska vi se här. Jag har ju inte så höga förhoppningar på snöförhållandena. Men det har varit kul att hitta något lite dropp i alla fall eller någonting. Jag är lite avis på han som ska flyga ner. Det hade varit jävligt häftigt. Häng med han då. Det var länge sedan jag gjorde det. Jag gjort det en gång i mitt liv. Jag flög inte själv då. Men nu ska vi försöka hitta något fett åk ner här. Nej, han ska åka nu. Vad sa du, Emil? Jag gjorde det där, det läskigaste var ju starten. Så han bara, you have to run when I run and when I jump, you have to jump, typ. Så var för att vi sprang liksom ut på ett stup. Fy fan, jag hade aldrig... Okej, då ska vi snälla dit och se om vi kan hitta några ställen där det är iskäglor på. Kör vi. You feel the sun, violet skies.
stilpoäng. Ibland så går det inte så planerat. Det här rocket, vi har liksom tog oss upp när liftarna öppnade i morse. Och nu är klockan 1:15 och vi har hunnit ta ett långt åk. Men vi fick några riktigt schyssta svängar där på mitten. Och vi tappar ett gäng som inte har ätit någon lunch eller druckit någon vatten. Så vi kommer ut i backen. Så jag tycker ändå vi är duktiga krigare. Men när man kommer fram till den här utsikten som det är här, så känner man ju att man får tillbaka all energi igen. Jag funderar på om vi ska åka och möta upp med min lillebror som äntligen får glida i backen igen. Och så kör vi lite gött pistjib, för nu orkar inte jag ta mig ut på flera äventyr idag. Det var lite väl långt. They sail away. Take a break or stay. Print a magazine. Build a house of trees. Don't be so afraid. Let you leave one day. Rasmus lämnade av sin GoPro, så stack han. Han vill inte riktigt åka med oss. Han känner att vi är inte riktigt på hans nivå. Vi är lite coola. Vi är inte riktigt coola liksom. Själva verket så skäms han när han åker med oss för att han är inte lika bra som oss på åka. Det är där det är. Vi har en halvtimme på oss innan lyftarna stänger. Alltså det är korta dagar. Trots att vi var uppe direkt när lyften öppnade. Det är helt magiskt alltså. Wow! Albin, du hade ju lovat mig att testa på de här railsen som vi har här precis utanför där vi bor. De här. Backyard. Sjukt grymma rails, och så bor vi där nere. Det är drömmen ju. Är du redo? Jag är redo. Gött. Ah! Det gjorde du jävligt snyggt! Easy! Easy! Det var skitnice. Var det? Jag är helt manglad, och linsen är också helt manglad, ser jag. Den är fuktig, ja. Men det är lite så snygg sepia-effekt. Vad säger vi? Ja, väldigt bra. Väldigt bra för jag hemma gjorde det här race, kan jag säga. Faktiskt, då är det din tur imorgon. Det här är ett tips om man vill spara pengar när man åker skidor. Det är att käka lunch hemma och inte i backen. Och ett annat tips är att ha med sig Albin som lagar sån här dunderlunch. Kolla här. Wow. Vad kallar du denna? Perfekt. Tack så mycket. Nu hugger vi in. Sluta jobba nu. Mätta och belåtna, oduschad och rätt så flätad i kroppen. Vad fan kastar du på mig? Chokladkula? Ja, den är du värd. Tack så mycket. Alltså, jag har inte gjort så mycket roligt sen vi tryckte i oss maten, förutom att redigera förra vloggen som ni redan har sett. Hoppas ni tyckte den var bra. Hoppas ni tyckte den här var bra också. Och är ni sugna på att köpa Kimmy nu innan allting säljs ut, för det är så jäkla bra erbjudande, så hittar ni länkarna i beskrivningen till mina goggles, Albins goggles och goggles som Vilma hade på sig idag. Så det kan ni göra. Och jag tycker även att det var skitkul om ni lämnar en like och tryckte på prenumerera. Det gör så jag kan fortsätta hålla på med detta. Jag tycker inte att kommentera va. Kommentera med. Gör vad ni vill. Ha det så jävla bra, så ses vi igen på onsdag 3:00. Tack för att ni kollade.
Hejdå. Riktigt trött frilla också. Ja, det är. Så jävligt trött. Jag skojar. Yes.